Oj. Då ska vi se, ifall detta funkar då. Jo då. Igång ska den ju komma i alla fall, va? Igång ska den komma i alla fall. Får vi se om du hittar in folk in i chatten. Om det är någon som vill vara med och spela NHL idag. Om det var någon som vill vara med och leka. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Vi kan få med någon mer sån. Är det någon som har kommit in och skrivit något än? Jag måste se om chatten funkar. Där har vi Johannes, välkommen. OPQ. Hallå du, tjena Jesper. Tjena, tjena. Välkomna in. Jag försöker bara få lite flow i detta. Och jag tror jag är på god väg, va? Så det känns bra. Jag ska bara poppa upp så att jag kan få upp er chatt. Det var alltså ett par månader sen kanske, eller? Som jag var live. Tjena Kasper, tjena Albert. Tjena Hugo. Hoppas allt är bra med gänget. Att ni har en trevlig söndag på er. Välkomna ska ni vara till en NHL-stream där vi ska faktiskt spela en turnering. Vi ska spela en turnering här om lite mindre än 20 minuter. Det kommer bli grymt. Så, nu ska vi se. Nu börjar jag kunna få in chatten där. Grymt. Där har vi chatt. Perfekt. Underbart. Och vi har nog allting vi behöver för att kunna vara igång och vara live. Hallå där! Kul att se att det trillar in till folk. Kul att se att det dyker in lite folk i chatten. Vi har Mattias där också. Hallå Mattias, hoppas att det är bra. Tjena Hugo, du håller på Frölunda alltså, okej. Benny Lucke, jag kan inte vara med för PlayStation 24, det är trasigt. Tråkigt att höra. Sen var det ju så att i slutändan så blev det ju då PS5. PS5 only för att få det att funka. Hur spelar man när man har anmält sig? Blir man invitad eller ska man invita? Så är du anmäld så måste du ha ett konto på Challenge Mode. Och sen helt enkelt när turneringen drar igång så kommer du få en motståndare. Och så har ju alla skrivit in sitt PSN-ID. Och så ska man lägga till varann som vän. Och sen går man in i sin threesmatch och spelar den. Så det blir väldigt, väldigt tydligt. Så fort turneringen startar så brukar det liksom klicka igång det här. Jag har bara använt Challenger Mode lite grann på FIFA innan. Så jag har inte gjort det på NHL. Men det kommer nog funka bra. Det är över 130 pers anmälda till dagens turnering i alla fall. Så det ska bli svinkul. För er som undrar lite vad det är som händer. Det är alltså NHL 3s vi ska spela. Vi ska spela NHL 3s online. Och vi kommer göra det i en turnering. Och turneringen, den ser ut så här. Det är rätt coolt ändå. Det är ESL, XGG Frolic Community Cup. Så jag tackar så mycket ESL för att de vill vara med och göra den här streamen möjlig och turneringen möjlig. Vinnaren i dagens turre plockar hem 1000 spänn, tvåan får 250 spänn och sen resten har en riktigt rolig söndagkväll. Det är som sagt 130 pers anmälda som det är just nu. Reglerna är simpla, det är PS5, man får spela med valfritt SHL-lag och det är en mot en. Vi kör NHL 3s med målgräns 2 minuter, målgräns 7, tvåmålsvinst nej, moneypack ja. Så jag hoppas ni kan heja fram mig så gott det går i den här turneringen. Ni vet vilken typ av kvalitet jag sitter på när det kommer till NHL. Jag är ju relativt ny in i spelet. Jag brukar bara peta lite på det varje år. Det är väl framförallt det här året som vi har spelat lite mer. Men vi har ju fokuserat mycket på Be a Pro. Och inte så mycket annat. Så det blir ju lite av en... lite av en justering för vår del. Men jag tror vi ska klara av det rätt bra. Kul att hoppa in ändå en 60 per sida. Tjena Hampus, tjena Elmer. Jag har ingen aning hur lång liven är. Det beror lite på hur det går för oss också i turneringen. Det är så att jag vinner några matcher och tar mig vidare, då blir det lite längre stream såklart. Gött att höra OPQ, vart var du åkte då? Hallå Alvin, du har inte missat någonting. Vi har precis dragit igång här, så det är ruggigt chill alltså. Det är ruggigt chill måste jag säga. Jag fattar inte hur man checkar in. Det finns en stor knapp på sidan där man checkar in faktiskt. Så det är väldigt, väldigt tydligt. Jag ska ju...
inte, ska vi se, lämna den, men jag kan visa hur det ser ut. Så det, när man var inne på hemsidan, nu är jag inne via datorn, sen finns det ju mobilen och mobilapp också, vad jag fattar det som. Så är det bara liksom, det fanns här check-in, fet knapp liksom. Så det borde inte vara något konstigt. Det är 71 som har confirmat och checkat in än så länge, så det kommer bli en del som är med och lirar. Jag skriver in mitt EA-account-namn, inte PSN. Jag tror det är PSN man ska skriva in i alla fall. Det är väl känslan. Ja, det är inte så mycket mer än så. Vad tror ni, hur tror ni det kommer gå då? För det är ju så att de har ju stängt då. Jag vet inte om det går att anmäla sig längre faktiskt. Det kanske gör det. I så fall så länkar jag den i chatten nu, turneringen, så kan man gå in och kika. Man kan inte köra på PS4 tyvärr, i och med att det i Threes inte är cross-platform. Vilket är synd. Vilket är synd. Men det är vad det är. Hinner man dra en taco på en kvart, det löser du. Det fixar du utan problem. Ska vi gå in och, jag tänker jag måste ju få igång. Jag går in och bara tränar lite grann tror jag. Det blir bra det. Lite friåkning med någon. Någon ifrån. Vi får nog ta någon ifrån. Jag tänkte att jag ska spela Färjestad idag. Det känns ändå givet som värmlänning man ändå är. Vem är det? Vem är mest given att ha då i laget? Är det Nygård eller? Är han? Absolut. Vad ska vi lira för trio? Man spelar ju tre utspelare och en målvakt. Är det. Vad tycker ni vi ska satsa på? Ska vi ha tre forwards eller ska vi ha två forwards i en back? Eller en forward, två backar? Vad tycker ni? Magnus Nygren är ju inte så dum ändå. Har ju ändå rätt bra fart i grillerna också. Och bra offensiva kvaliteter. Man kanske skulle spela så här. Nygård, Nygren. Och sen frågan är om man ska spela Ejdsell. Eller fall man vill spela någon. Någon annan va? Vad skulle du? Men inte två. Jag vet inte om jag är så sugen på två backar. Även om Karl Dahlström är bra. Liam Ögren hade ju varit lite kul att lira ändå. Så frågan är om man kanske. Eller då Joel Nyström. Ja men vi kanske kör Liam Ögren, Nygård och Nygren sen. Ja det är bra Hugo. Du får kriga på då. Du får kriga på då. Är allt bra? Är allt ljudmässigt och sånt där? Är ljudvolymerna bra just nu, eller? Jag tänker musikmässigt, jag tänker min mic och sådär. Vi kör friåkningen med Nygård i alla fall. Ja, det är bra. Gött öra, kul att se också att det är 100 pers här inne. Oj! Vad tror ni vi, kommer lösa någonting här, eller? Tror vi löser, vinner vi den här? Ja, men jag har en känsla, ni ser ju hur vass man är. Och så klubbar skridskon, oj, ja, och så där. Grejen är, vi måste ju bara vara, egentligen ska man väl bara vara effektiva. Skulle jag gissa. Det är ju det handlar om, men det är samtidigt, man vill ju samtidigt göra roliga liksom threesmål. Man vill ju inte bara hålla på och. När börjar turneringen? Börjar 18.00, så vi har 10 minuter kvar. Sen ska vi kasta oss in i första matchen. Får vi se hur långt vi går. Vi kanske ryker direkt, men det är double elimination i alla fall. Vilket betyder att vi har åtminstone. Vi har åtminstone två matcher att spela, även om vi skulle åka ut direkt. Det är så det funkar. Se om man reloadar om det var så att det åkte in. Jo, det kom in två stycken till. Så är det så att man vill vara med så kan jag länka. Om man har PS5 så kan jag länka här då. Om man har den sista minuten anmälan att göra. Så är den där. Och så har ni turneringen här. När man går in och anmäler sig. På Challenge Mode. Vilket blir nice. Jag får en backhand. Det funkar alltid. Eller alltid sa du. Vi ska se då. Vi trampar på er. Och så forehand, backhand. Det blev ingen backhand riktigt. Men jag fattar inte. Alltså jag tycker han. Okej. Skojar du med mig? Vi kliver igen då. Nej, där hängde han nu med i alla fall. Legacy. Kliver över. Och den legacy. Hur gör man ett sårmål? Det är ju trekant på nya kontrollerna. Vilket är lite tråkigt. Det här tycker jag är bästa. Smack. Hur tog han den? Hallå? Ah, försöker peta in i köket.
Går det inte om man lirar Xbox Series? Alltså i threes grejen hade vi hade varit en Ultimate Team turnering så hade inte det varit några problem ju. Men i och med att det är threes så finns inte cross platform, så det är bara PS5 tyvärr. Vad kan vi hitta på mer då? Det är ju den här också, men den är... Alltså grejen är, jag tycker inte den Datsuk... Hur gör man den? Går den att liksom göra uttaget då? Ja, den går ju att göra på egen hand också. Det går att göra en Pavel på egen hand såklart. Men om man gör så här då? Han liksom skjuter den ju rakt på. Inte för att det är så jättenoga, men det är inte den vi ska göra nu. Det är inte den vi kommer vinna med. Ska vi se då? Nej. Får liksom ingen sikte i det. Får liksom ingen sikte i det. Där då. Där då. Den hittar in. Den hittar in. Du kan ju flippa när du lägger det upp. Ja just det. Men hur gör man det då? Hur gör man flippen då? Det är sant. Är det... Det blir fel där. Gör så och tryck på L1. Alltså... Men... Aha, vänta. Så L1 avbryter de här? Är det så? Oj! Det visste jag inte. Aha, och sen flippen då, är det... Fyrkant då är det. Är det flipp? Ah! Fattar. Den där är ju lurigare nu. Nu börjar det ju hända grejer. Tack Impankat. Och Sweat Bob. Det är gott att ni är involverade. Det är alltså turnering på G här. Vi håller på att värma lite bara. Och som ni hör så flippar vi in den. Det är nära att rita in. Hur vet man att man är med? Att man har anmält sig så står det... Nu vet jag inte hur det ser ut exakt på mobil. Men för mig ser det ut så här då. You're good to go. Please wait for the competition to start. Det är liksom inget mer än så. Jag vinner. Vi får hoppas det, Matilda. Det har varit otroligt. Tack till alla snittar in i streamen förresten. Jag ser att det är över 150 perser. Det är kul. Jag har inte streamat på aslänge på kanalen. Schmack, schmack, schmack. Jag såg att Sverige ligger under också, va? I Bayer Hockey Games. Eller hur? Kan man flippa då om man genom att hålla in? Alltså, om man gör så här. Oh! Det är ju typ hårdare skott ju. Åh! Nej. Det var någon som skrek också. Nu driver vi in, kolla, och så slagskott i bortre. Slagskott i bortre, sa jag till mig själv. Och Sverige har reducerat. Sverige har reducerat. Tack Elliot för din sub. Välkommen till streamen. Kul har det här, kul har det här. Bra kommentering igår. Var du inne och lyssnade, Leon? Vad kul. Kul i så fall. Just det, ni ser... Oh, sorry, ni ser ju ingenting. Ni ser ju bara... Det är inte jag säger roliga grejer. Har du spelat VL i helgen? Det har jag inte. Jag har spelat VL på flera helger om jag ska väl. Hur lägger man till en kompis? Alltså, det är väl... Det är ju bara PSN. Det är ju bara PSN i så fall. Kör på PS5 med PS4-skiva. Det går va och vara med. Det vet jag faktiskt inte hur den grejen funkar. Varför gör du så för? Åh, oh, vänd runt och så... Åh, oh, gud vad dåligt. Ska vi lägga sig, vi fintar ner den. Vi måste göra ett mål i alla fall innan vi kliver av det här. Det är bara 5 minuter kvar. Vilket lag tror du vinner SHL? Laget som är på isen nu. Se där ja, user, se där ja. Amen! Följer du NHL och SHL så vilka tror du tar hem de två ligorna? NHL tycker jag är svår. Jag försöker hänga med så gott det går. Jag satt och kollade igår på Washington... Washington-Boston. Och man kan ju tänka sig på förhand så här, Boston har ju gått svinbra. Men igår var de så klappkassa så jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Så de tror jag kanske inte vinner ändå. Där har vi den. Det är så där man ska göra. Bara kliva in och bomba in den. Så de är ju lite luriga såklart. De är lite luriga såklart. Men...
Annars så... Edmonton har ju gått väldigt, väldigt starkt. Så det skulle kunna vara en grej också. Så, nu är det bara 4 minuter kvar tills check-in stänger i turneringen. Kul ju. Kan kolla här. Och i SHL så hoppas jag ju på Färjestad, så jag får ju tro Färjestad också. Men... I övrigt, jag vet inte. Någonting som sticker ut. Man vill ju ta något som sticker ut då. Är det, vad ska man säga då? Leksand kanske. Heja Leksand Toronto. Du jobbar samma färger i både SHL och NHL. Ge någonting. Jag ska gå på Frölunda Färjestad 9 mars. Fan vad kul Hugo. Dit kanske man skulle försöka knata egentligen. Om man är hemma. Jag vet inte om jag är hemma då. Ingen aning. Sen stötta på Twitch. Nej, det är en turnering som jag är med i som... Det är en turnering tillsammans med ESL som jag har styrt upp här, vilket är kul. Så vi har 135 stycken anmälda idag. Så jag tackar ESL och SHL för att de vill göra det här tillsammans med mig. Det är skitkul. Och det är i NHL 3, så det är ju lite arkadeturnering egentligen. Om man tänker efter, till skillnad mot vad till exempel vanliga ESL har varit tidigare år. Så är det här en bara stand-alone-grej som är kul tillsammans med mig, där vi kör 3. Så jag kände det att så här, vi ska ha kul under den här kvällen. Och då kör vi 3 med 2 minuters period, längd, målgräns 7, 2-målsvinst, nej och money pack på liksom. Så det, jag tror det kan bli roligt. Så vi kommer ju få motståndare här om 3 minuter helt enkelt. Så det är bara att vänta in det. Längtar till CS-slutspel, det ska bli kul. Kommer någon vara HV? Vi får se, det är 135 pers, man får vara vem man vill. Man får vara vem man vill, det är 170 pers här inne också. Se där ja. Välkomna ska ni vara till en NHL-stream. Ah, Nygård. Nygård, Nygård, Nygård. Åh, kommer in här och så... Nej! Lägger sig, han fångar in den pucken på ett bra sätt också. Skickar du ut den också? Nej, jag får börja om. Kolla nu, vi flippar upp den och sen slagskott. Trodde ändå det där. Byström! Välkommen till streamen, välkommen till streamen. Så varför är vi så dåliga på att göra mål? Det kommer ju inte vara bra alltså. När ska du börja med Twitch? Nej, men jag kör ju här. Varför ska jag börja med Twitch? Du tar han den! Legacy, det är det starkt alltså. Så försöker vi göra ett kök och så blir det ingenting. Pucken handlade snarare i hallen. Full kareta, det är så han kommer egentligen. Han brukar komma här på vänsterkanten, Nygård. Det går fort liksom. Och så kommer han här och så gör han kanske sådär och så lägger han på backhand och så brukar han få in den. Han brukar ta sig förbi målvakt egentligen bara på fart. Men nu har Legacy full kontroll. Jag vet, folk säger gå forehand backhand. Jag gjorde det förut och det funkar faktiskt bra. Det var ingen forehand alls där, så det blev ingenting. Vi ser då, en gång till. Där gjorde vi mål. Då har vi gjort vårt sista mål. Nu ja. Vi ändar on a high note, ska vi se. You're good go. Opening 1 minute. 135 pers. Får man en motståndare så lägger man till varann. Exakt så är ju tanken att det ska funka, ja. Det stämmer. Så vi ska ju spela NHL 3s online mot lite motståndare här då. Alltså jag vet inte om ni såg min video som ligger upp igår när jag spelade mot Jonk. Det har varit riktigt kul. You are good to go in 1 minute. Det var fullt ös, om man säger så. Det är ändå roligt, kolla här. Spelare online i hela i NHL, 17 893. Spelare i 3s online-matchen, 38. Det är nog typ folk som ska vara med i det här, liksom. Ja, det var lite synd att Xbox... Vi får försöka ordna upp en Xbox-turnering i framtiden, då. Nu startar turneringen om 4 sekunder. Ska vi se. Less than a minute. Det är en mot en, ja. I threes. Det är en mot en i threes. Jag såg att Sverige ligger under. Men vad är det, en period kvar, eller? Jag har haft dålig koll på... Alltså generellt så har jag rätt dålig koll på de här turneringarna som går under året som inte är
VM, eller då när OS är OS. The competition is currently being seeded. Game on, please look at the bracket page to get the latest information. Då ska vi se då. Ongoing. Här har vi ett gäng matcher. Jag borde ju få upp en egen här också. På något sätt. Notifications. Kan leta upp oss själva här. Där är jag. Hej, nej, är det sant? Går jag vidare per automatik till nästa runda? Shit, jag blev... Okej, det är jättemånga som har fått buy. För att det ska gå ihop, liksom. Så vi är per auto alltså vidare till nästa runda, gänget. Seger direkt! Inte konstigt att jag inte hade fått någon motstånd där då. Jajamän! Vidare till en match mot Vilgot här. Vilgot är den jag ska spela med. Men jag antar att vi måste vänta in till nästa runda startar då. Är ju min gissning i alla fall. Go to game. Nej, det är direkt ändå mot Vilgot. Okej. Okay. Då sa Vilgot. Plockar vi bort här lite snabbt. Och så ska jag försöka fixa det här. Och lägga till då. Nu är ni gänget. Vad händer om du förlorar matchen, första matchen? Då åker jag ner i loser bracket. Men det är nog lugnt. Ingen aning om Vilgot. Så. Skicka vem för frågan i alla fall. Jag har skickat, jag vet inte om Vilgot inne i streamen. Jag fick inte heller motståndare. Men man fick en motståndare. Lite senare här. Eller jag fick det direkt i nästa runda i alla fall. Nu är ni. Alltså det är 200 pers inne. Jag hoppas ni har en trevlig kväll alltså. Då så, han har ackat här. Så då ska vi helt enkelt försöka se om vi behöver starta om spelet. Eller om den kan hitta direkt. Vi får se. Vi får se, men vi ska annars försöka hitta Vilgot här. Lägg till, bjud in kompisar. Vänner, här ska vi se, Vilgot, bjud in. Om det här är, om det är så smidigt så är det ju skitkul. Så ska vi passa på att ändra till SHL-lag för min del. Färjestad, tröja hemma. Jajamän, han kommer in också i chatten. Nu! Känner ni att svetten bara... Ni ser att svetten rinner på mig, va? Ah, Vilgot, prenumerera på kanalen också. Vilken lirare. Otroligt kul. Alltså så här, jag är ju så otroligt inte redo för den här matchen. Men det kommer nog bli bra. Det blir nog bra i slutändan, ska vi se. Åh, han går med Rögle. Han går med Rögle i matchen. Det är också Vilgot som tar pausa musiken tillfälligt, va? Också han som sätter reglerna här. Då målgräns på längd 2 minuter, målgräns 5. 2 målsvinst, nej, och mannepack ja. Det är bara egentligen 5-7 som är ändringen där. Det är snart 300 pers inne. Ja, nästan alltså. Det är faktiskt kul. Ville, det är målgräns 7. Det är det enda du behöver veta. Det är enda skillnaden du behöver lägga till dig. Ja, det är bara 57. Det är bara 57. Jag är lika vilse som du är. Du, jag önskar dig lycka till också. Lycka till själv, du. Vi måste, just det, vi sa ju att vi skulle göra några byten här. Vi måste ju fixa det som vi sa. Vad sa vi? Liam skulle spela, eller hur? Inte avbytarna spelar ingen roll. Men vi måste ju lägga in de vi sa innan.
Alltså egentligen så vill man ju spela med Tomášek också. Men vi kör Liam och så kör vi Nygård. Och så aktiva försvararen är då Magnus Nygren, eller hur chatten? Och så Lindbom får inte stå. Han får inte stå. Det blir Legacy som står. Nej, klart. Nu kör vi. Kör vi Vilgot. Det är bäst av en alltså. Och det är jag som väljer plan. Vi kör The Park. Fridge Raiders. Ser ni ordentligt eller? Jag antar att vi ska ha av musik under själva matchen. Det blir väl lite mer fokus då, eller hur? Nu gäller det att försöka sätta sig in i det här också. Vi har freeze. Det är bäst av en. Så det är först i 7 mål. Och sen är det vinna eller inte riktigt vinna eller försvinna. Men förlorar vi så hamnar vi i loser bracket. Så det vill vi ju inte göra. Vi vill ju vinna den här såklart. Det är bra. Ni ser det ni ska se helt enkelt. Det är gött att höra. Det är tek till att börja med. Kom igen nu, McFrull. Leverera lite grann nu på NHL. Leverera på NHL. Ja, vi börjar med att torka tek. Jajamän. Och det är money pack direkt. 2 stycken. Först till 7 vinner. Oh, Liam. Oh, aj, vad är det där? Hallå. Ja, det här. Nu ni gänget. Nej då. Nygård tar med sig den. Ah, tappar den. Måste hålla den här nu. Oho. Det är ändå någon som lirar lite NHL. Det märks ju. Oh. Jajamän. Ah, vi försöker i alla fall. Rifalk släpper ut den direkt. Där då. Oh, Nygård nära. Oh, kommer ner bra där. Kan vi passa den vidare? Kan vinna den? Det kan vi. Bokar, försöker få loss den. Ja. Nej. Här får vi inte tappa puck. Farligt ställe att tappa puck på gänget. Jobbar vi kan. Oh! Han söker ju horisontella passen. Man ser ju det ändå. Absolut. Oh no. Abels nu. Bra McRull. Oh no. Skjuter på egen gubbe, det tackar vi för. Nej. Ooh. Ja då. Han läser den Vilgot. Vi kastar oss. Fin brytning från Olman. Tappar vi inte för mycket gubbar nu? Ohoho. Han blockar igen. Vad är det för försvarsspel? Han kliver nu. Kolla här då. Klubba skridskon. Åh! Nej! Så Tambellini åt andra hållet. Lyfter vi den? Det gör vi bra alltså. Vi är vassa där. Oh no. Det var inget. Oh. Det kan ju inte bli mål här. Det blir ju liksom ingen mål. Och det är första 2 minuter. Är det så att ni har problem ni med turneringen och skriver i min chatt? Prata med admin. Det finns admins inloggade som ska kunna hjälpa till. Jag måste fokusera på den här matchen där det står 0-0. Ja. Mm. Det blir nog bra. Första rundan är det. Ni får hjälpa dem som kommer in i stream. Jag sitter nästan 300 personer. Ni får hjälpa dem helt enkelt och berätta vad det är som händer. Kom igen då. Vi torskar första teken, va? Visst gjorde vi det? Vi gör så här. Nu vinner vi den här. Den här har vi. Det här är vår tek. Nej. Oh no, vilken pass. Oh jösses, vad snyggt. Ah, och det där är värt 2 också. Det där är värt 2 baljor. Och nu är det, nu är det kall puck. Nu är det -3, så skickar vi in den här. Då går vi upp i 1-0-ledning, för då tar vi bort båda målen. Där då! Jag tänker jag måste testa bara för ett stopp på mål liksom. Det här är inte bra, men det hjälper ju inte egentligen Vilgot så mycket att göra mål här. Men att mig hjälper otroligt såklart. Kommer en snurrfint och grejer. Nej. Bra, nu går vi. 2 mot 1. Och så chippen över. Han hinner kliva på den alltså. Vi kör över spelaren, det är friläge för Vilgot. Och det är ett snyggt spel ju. Så då. Jajamän, lura förbi. Och där då? Nej, passen är ju klen från Folman. Åh, kom ut, keeper. Jag kastar mig i ren panik bara för att försöka blocka puckarna som finns. Alltså, det är
ser jag är lite, om man säger så här, all over the place. Det, så är det ju. Jag tycker ändå vi står upp rätt bra. Jag kan ju tänka mig att... Jag fick höra från admin att det var ju någon... Nu säger jag inte att det här är fallet här med den här motståndaren. Men det var ju någon idag som var en av Europas största talanger i NHL som skulle vara med och spela. Så det... Det kom lite fina härliga snurrfinter från Ville i alla fall. Det gillar man ju. Det gillar man ju. Om vi låsa fast dem där då. Det kan vi ju ändå någorlunda. Nygren, kom igen nu. Den tar vi med oss, den tar vi med oss, den tar vi med oss. Där då! Nej, mitt på! Ah, rifalt där. Oh, hallå, domaren! Nu är det jobbigt, nu är det jobbigt. Åh, oh, det är nämligen. Åh, jösses. Sönderspelad alltså. Det är tre. Tre här nu. Okay. Kom igen nu, Liam. Kom igen nu, Liam. Ja då, det blir. Det blir. Nej, försökt i alla fall. Det är bara att smälla på. Åh, oh, han vet hur man gör mycket grejer där alltså. Han vet hur man gör mycket grejer. Kul att se över 300 personer inne också. Vill gott än så länge, måste jag säga att du har definitivt den här matchen. Jag får kämpa, om man säger så, för att ens komma till ett bra läge. 3-0 nu, men gör vi mål på den här så har vi kvitterat. Gör vi mål på den här så är det lika läge. Det är det som är kul med threes. Det finns möjligheter hela vägen in. Och vi fortsätter att förlora tek där. Nej, kanske, han kanske bara är snäll när vi spelar. Det kan ju vara något sånt också. Nu då Nygren, nu då Nygren. Men, okej. Okay. Ja. Vinna vidare. Där då! Nej! Vad är för save? Hallå! Ah! Ajajajajajajajaj! Oh! Håller den på rätt sida ändå? Ah, nej, nej, nej. Håll den nu, Legacy. Håll den nu, Legacy. Jag förstår ju att det är ju det här. Det är ju liksom... Oh no. Oh no! Det är det här målet som är liksom matchavgörande på något sätt. I alla fall för min del, alltså om det är så att jag... Varför har jag så otroligt liten box? Nu går vi, nu går vi, nu går vi. Forehand backen, det är den i... Det blev inte alls. Nygård, Nygård. Bugg, bugg, bugg. Ah, jag tänkte buggen. Det är att vi lever på buggen där på något sätt. Nygren. Varför inte? Varför inte liksom? Det kan ju bara gå fel när man gör sådär. Oh, tung tackling. Ändå får han med sig den. Nu då. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. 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 Chatten. Chatten. Chatten, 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 chatten. Vad är det nu? Det är liksom vanlig puff. Kan vi göra ett mål, ett mål i alla fall. Vi måste kunna få in pucken en gång idag. Kom igen. Nej, nej, nu då, nu då, nu då. Nu då. Nej, han får inte tag i den tillräckligt snabbt. Jag fattar inte hur han har sån. Åh, lägg av. Att det ska gå så här dåligt. Ladies and gentlemen, thank you for coming. You've been a great crowd. Give yourselves a pat on the back. Have a safe trip home. We'll see you. Det är så jävla snyggt också. Det är så vidrigt. Är det sant? Var topp 16 Europa förra året? Jag kan säga att det märktes på alla sätt. Jag vet inte om ni såg... vi kan reporta om 2 minuter, men... Alltså, ah, men det sista här alltså. Den klubbaskridskon är vidrig. Men om man ska vara lite seriös då, alltså så här, det jag märkte som var... Om du är i chatten, Vilgot, så... Det jag märkte var att du är så sjukt säker med...
alltså sjukt säker med puck, så det är svårt att få tag i puck. Alltså så här, du håller den, jag vet inte ens hur jag ska förklara det, men det var svårt att få, du liksom håller den skyddad hela tiden. Det var ask. Nej, jag hade ingenting. Ja, ni chatten. Vi har ju en chans kvar i alla fall. Vi är ju kvar i turneringen, för vi är ju en double elimination. Så det är inte så att vi har liksom åkt ut den. Så vi får kriga på. Mm. Kul att se över 300 personer inne också. Vi kan rapportera vår score här om en minut ungefär. Vi åkte på torsk, men vi mötte bra motstånd. Definitivt. Pelle, tack för din sub. Välkommen till streamen. Välkommen till streamen. Mm. 600 timmar på 24. Se där, ja. Kul ju. Vad spelar du mest då? Är det Ultimate Team eller är det ESL eller EASL eller vad det heter? Och sådär. Alltså Simme, det finns admins. Det finns admins. Jag vet inte exakt hur det funkar. Ah, okej, okay. Ultimate Team och vanlig VS för turnéer. Fattar. Kul ju. Vi åkte på torsk i första matchen. Vi får ta den. Vi får ta den streamen. Vi får kastas vidare i det här. Vi mötte alltså en gubbe som har 600 timmar på NL24. Det har definitivt inte vi. Vi har typ... Jag vet inte hur många timmar vi har. Hur många avsnitt har vi gjort Ultimate Team? Det är nästan bara Ultimate Team jag har spelat på 24. Så säg att vi har 25 timmar Ultimate Team. Är du som kommenterar Olle Litos EM-resa? Det är mycket möjligt att det blir jag som kommenterar, David. Vi får se. Mm. Men vi har typ 350 personer i alla fall som vill se mig tävla lite i NHL, vilket är askul. Vilket är askul. Så nu kommer vi vänta in att få rapportera resultat som vi kan göra nu. Sådär. Vi kan rapportera resultat mot Vilgot här. Vi torskade då med 7-0. Han fick ju alltså mål på money packs och grejer. Så det gick fort. Och så ska vi helt enkelt få en ny matchen. Får vi se hur lång tid det dröjer innan den blir av. Men jag kan passa på att kolla lite mer chatten. Hade ni velat se, jag gjorde en community post på YouTube här för någon dag sedan. Om att eventuellt spela mer NHL än bara be pro. Hade ni velat se Ultimate Team? Är det det som är hetast eller? Alltså det som är roligast att kolla på. Hade man velat ta streams på det eller hade man velat ta videos på det? Vad är liksom mest kul? För mig funkar egentligen båda. Vad är roligast i så fall då? Jag kan skriva in resultatet, men det är evidence vi reportar sådär. Så. En Road to Glory hade varit magiskt. Det hade ändå varit ganska kul. World of Shell är det enda som är kul på riktigt. Alltså det är många som spelar det också ju. Franchise hade varit lite roligt, men det är rätt likt ändå be pro. Jag tänker om man ville ha något lite mer som man kan grinda i så fall. Stream Ultimate Team, grinden är kul att kolla på. Åker man ut efter en match? Nej, det är double elimination, så kolla här, vi ska se. Jag har själv förlorat första. Så nu möter jag istället. Kolla, jag är vidare direkt här ju. Så där ja. Jag möter DS Dumleklubban. Han är inte ready än, men vi har tryckt ready i alla fall, får vi se. Så det är någon som har torskat det första då helt enkelt. Jag ska bara hämta lite chatten. Jag ska bara hämta lite vatten med vatten här bara. Snart tillbaka.
Då är det tillbaks, då är det box, då är det tillbaks. Ska inte du spela snart? Jo då, vi väntar fortfarande på att vår motståndare ska checka in. Jag försöker hitta... Nu ser jag. Försöker hitta... hela tänkte jag. Oj nej. Just nu ser jag bara... Ser jag bara min matchlobby. Här kanske. Go to game. Här har vi hela turneringen. Nu ska vi se. Nu kan ni få se bara hur det går i den, va? Bracket. Här var det ett gäng som vann. Så det är ett gäng med här då, helt enkelt. I den här. Här torskade jag. Jajamän. Och här är det massa matcher som håller på att spelas fortfarande och sånt där. Och sen här nere då någonstans så borde det finnas en loser bracket, skulle jag gissa. Nej. Vart är det någonstans då? Lower bracket, här. Här har jag landat in. Jajamän! Där är min. Där Dumleklubban vann sin. Så frågan är om vi kanske automatiskt kommer vinna om det så att det blev... Jag har ju ändå liksom game account och grejer igång. Så det borde ju ändå kunna vara någon som ska vara med och spela. Go to game, vi ska se. Men har ju inte studsat in i lobbyn än. Så kommer han inte in. Jag hoppas han skulle komma in. Det vore ju kul att spela, annars så kommer han inte in. Och då går vi vidare per automatik då. Vi... Vänta, jag ska bara... Det brukar alltid bli så sjukt varmt när man streamar. Så jag brukar ofta ha öppet ut, men nu börjar det bli kallt alltså. Så blir det inte längre. Är det bra med er eller? Sen sitter vi i streamen förresten. Nu kan man ju passa på att småchatta lite när man inte är in-game. Är det bra med er? Har ni en trevlig söndagkväll? Ah, Adrian, jag torskar som Färjestad. Synd. Jag med. Så vi delar på det. Men vi kämpar på i nedre bracket. Gör vi. Vi kämpar på i nedre bracket. Hallå, sportkollen. Jag förstår det fortfarande 0-0. Vi hade ju ändå senaste matchen vi torskade. Det finns ingen data att visa just nu. Ja, okej. Okay. Vilken är din favoritspelare i NHL? Hur gör jag så jag möter? Nu är ju Dumleklubban inne i chatten till och med. Du måste ju till att börja med in och acceptera att du ska vara med. I här. Du har en minut på dig att hitta in på Challenge Mode nu. Och Go to Game måste du göra. Det klickar du här upp till höger liksom. Så fick jag i alla fall upp så här. Go to Game. Hoppas du hinner hitta in. För annars kan du inte göra någonting åt det. Tror jag. Men det är inne på challenge mode i alla fall. Och sen lägger vi till varann. Om det är så att du hinner acceptera. Favoritspelare på i NHL sa du. Jag vet inte. Man lär väl nästan ta en svensk spelare då eller? Bara för att, tänker jag. Men den är svår. Tio sekunder. Dumle, du kommer inte hinna. Time's up. Times up. Hur har det gått? Vi har nu spelat en match på sports. Och vi torskade den. Vi mötte en toppspelare i en europeisk toppspelare som anmälde sig i turneringen. En svensk kille som heter Vilgot.
Så det var tuff första runda match. Vi kämpade på och torskade med stabila 7-0. Vi fick vinst. Victory walkover. Jag är ledsen, Dumle. Go to next game. Vi är ready. Vi möter Charlie nästa match. Vi ser om Charlie ska vara med och lira då. Annars så bara cruisar vi ju genom nedre bracket som som vinnare av turneringen. Bör man spela på PS5 om man kör det på konsol? Det var bara PS5 idag, ja. Exakt. Det var bara PS5 vi hade öppet. Men vi får väl under tiden, vi måste hålla fingrarna varma va? Vi får ju lämna Threes tills de accepterar det här va? Så får vi gå in lite i friåkningen så länge. Hoppas jag att de kommer ihåg att vi skulle spela med Färjestad. Det gör de. Gärna. Charlie Hellenberg, hoppa in i lobby nu. Vi vill ju köra match va? Han har inte gjort ready än. Hade match idag, vann med 13-3. I vilken sport, Mio? Stekheta från början nu. Vad är det som sker? Men det är ju några också, vi ska se. Det är ju Game här till exempel. Det är några som är inne och streamar turneringen ikväll. Det är ju kul ju. Det är kul att se. Inne på Twitch är det några som är inne och streamar. Byström, Bumban, Asses. Grejen är, de kommer ju köra över totalt. Alltså Charlie är fortfarande inte redo alltså. När kommer ett nytt FC24 Career Mode? Eventuellt kanske, eventuellt imorgon, vi får se. Det är inte lika många, det känns som det har dött lite hypen kring den. Jag fick vinna med 7-0 och är jättedålig på NHL. Ja, men då är det väl bra då. Ah. Ja, vad kul att höra, Oskar. Kul att höra. Nu sitter vi egentligen på... bara och väntar och ser om vi om vi kommer få gå vidare en runda till. Ni ser det. Vi sitter och väntar nu på om det är någon som känner Charlie Hellenberg så pingar den gubben på välvalt sociala medier. UFC, vi får se när det kommer UFC nästa gång. Det är ju rätt kul att lira ändå, men vi var verkligen kassa på det. Hallå Pevka, välkommen till streamen. Det satt bra. Hur kommer man med? Nu är det tyvärr för sent att vara med och lira. Nu är anmälan stängd och den är liksom igång, turneringen. Så, tyvärr. Nu ska vi försöka sätta en Datsjuk då. Okej, okay, är ni med? Så vi gör så här. Ah. Men det borde man ändå kunna få till. Jag gillar ju också skottfinten innan. Så liksom. Och. Måste man... Han buggar varje gång han tar pucken. Måste man typ hänga på den? Den kanske måste vara högre upp. Oj! Nej. Nu ska vi se. Är det redan här? Oj, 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 vad det där blev fel. Måste komma på vinkel. Okej. Okay. Det är så alltså, härifrån då. Helt fel. Från vänster. Men han gör...
Han kommer ju inte från vänster på straff. Man kanske måste det här. Jag ser då. Jag ska träna på den där. Okej. Okay. Jag måste komma från vänster. Vi ska se då. Så. Oh! Yes! Ja då! Vilket mål! Det var lite oklint, men det hade ju någonting ändå, eller hur? Hade ju någonting ändå. En minut kvar för den här Hellenbergaren. Och ta sig in i matchen. Annars så är vi faktiskt... Där då? Där vi, är vi faktiskt vidare till nästa runda. Det är lite tråkigt att det är... Jag undrar om folk inte förstod riktigt vad double elimination betyder. Att när man har förlorat så har man inte helt åkt ur turneringen, utan man har en chans till. Testa igen här. Hallå! Joakim Nygård! Ja, tack! Om det var klint! Oh, du! Jävlar vilket mål man gör till, får till. Det är ju snyggt, du. Det där är snyggt, du. 20 sekunder kvar, vi ska se. Nu kommer vi gå vidare ytterligare en vända i det här. Kommer det komma en till NHL-turnering på en annan konsol? Jag vet inte. Vi kör den här idag i alla fall. Vilket är väldigt, väldigt kul. Så får vi se längre fram hur det kommer se ut för oss. Men jag tror det är många som missar det här med double elimination. Vad det faktiskt innebär. Hur många med i turneringen? Det var väl 135 pers tror jag totalt som anmälde sig i alla fall. Sen att alla kanske inte kommer till spel. Det är ju en annan sak. Ändå bra uppslutning måste jag säga. Och kul att se att det är över 300 pers inne i streamen också. Är det så att ni är inne i streamen så får ni gärna tumma upp på den. Jag vet inte riktigt hur det ser ut, men ni får väldigt gärna göra det om det skulle vara så. Droppa en liten tumme upp på Let's Stream. Victory, walkover. Waiting for game lobby to be created next game, helt enkelt. Hur mycket vinner man om man kommer tvåa? Det var väl 250 spänn. Och så 1000 spänn att vinna. Men där kommer ju inte jag med 99% sannolikhet hamna liksom. Utan det här är turneringen. Det är bracket här. Jag vet inte hur långt i runda. Det är runda 3 än så länge. Vilgot ska spela mot Forreberra här. Vilgot då så slog mig med 7-0. Och så har vi ju då lower bracket. Där vi är då. Vi vann då helt enkelt mot Charlie där. Utan att behöva spela. Och väntar på nästa runda då från match 111. Frågan är om vi ska gå in och lira lite. Vi kan gå in och söka lite andra matcher så länge egentligen. Eller hur? Vi behöver inte sitta här och... För nu ser det ut att vara lite väntetider från match 111 to be decided. Så det kan hända att det tar lite tid innan vi kommer in i det här. Så vi får ju bara sätta på liksom. Vad ska vi spela då? Ska vi spela threes? Ändå då? Bara söka en match så kan vi hitta någon. Det lär väl vara lite andra som vill sitta och lira under tiden bara för att... Om det är någon gång man ska hitta matcher i 3 så är det väl nu kanske. Vi fortsätter att spela med våra SHL-gubbar då. Men det är lite synd att det inte sparas varje gång liksom vilka man vill lira med. Nej, med i turneringen. Vad var det? 135 per styck. Någonting sånt. Vem tror du vinner SHL på riktigt i år?
Alltså jag vill ju säga Färjestad där. Så då gör jag det. Så då gör jag det. Åker ur SHL. Oskarshamn går ju trögt. Alltså här är det ju inte lätt att hitta matcher. Ska vi se om vi kan gå in och spela en vanlig typ så här, säsongsmatch eller någonting under tiden då. Alltså bara för att liksom göra något. Men att vi ändå sitter och väntar. Vi har ju ingen game lobby om man säger så. Vi bara, match 111 var det vi satt och väntade på, eller hur? Resultat från match 111. Det är den här det, mot Leksand mot Serves. Den är i alla fall, bör i alla fall vara igång. Och när med den har spelats då, Leksand och Serves, så hamnar de... Ner hos mig här, eller? Var det inte så? Hallå? Där ja. Nej, 110. Ja, ah, match 110, vi ska se. Melvin, tack för din sub. Match 110, ska vi kolla på. Den är här då. Olyckan bror mot FBK Kids 135. Det är de två som ska lira. Båda de har ju vunnit och båda kommer att åka ner i loser bracket. I och med att jag har vunnit lite matcher, vunnit matcher i loserbräcken nu, så kan vi få ett tufft motståndare direkt kanske. Så det kan hända att det inte dröjer så mycket innan vi får någon av de här två. Ni ser inte det här just nu, men här då. Någon av de här två. Matches. Started. De har ju startat den matchen i alla fall, så det är alltid något. Så vi kanske inte ska gå in i något nytt, vi kanske bara ska sitta och smålira lite i... friåkningen helt enkelt med Nygård, jag tror nästan det. Men fan vad kul, då är det många av er som tycker att vi borde spela Ultimate Team framöver då. Och då är det streaming som är nummer ett då, eller? Som är liksom det som verkar roligast att göra på Ultimate Team, om ni vill kolla på det. Var det inte så? Det kändes som det i alla fall. Det är så vekt. Det var ett försök i alla fall. Hur går det? Jag är i nedre bracket, David. Vi kämpar på där. Nej, men vi har haft lite... Vi förlorade första matchen mot en topplirare. De var svinduktig. Det var inget snack om den saken. Nej. Och sen nu så har vi fått vänta på motståndare egentligen i lower bracket. Vi har gått vidare två runder, tror jag. Det var ju snyggt ju. Game on! Please look at the bracket for the latest information. Och game on, det är inte alls det. Vänta fortfarande. Tycks om Modo. Jag är ju svag för Modo. Hade ju halv supportade dem när jag var... Nu är jag ju mål på allt. När jag var lite faktiskt. För att mest för att jag hade två kompisar. En höll på Djurgården. Och en höll på Leksand. Och då tyckte jag det var... Alltså jag höll ju på Färjestad egentligen. Men jag tyckte det var lite kul att hålla på något annat lag som inte var från Karlstad som alla höll på. Så då ville jag hitta något eget. Då tog jag Modo som var rätt kul då. Med Per Svartvadet och lirarna liksom. Så var det. Ongoing. Hallå. Jag kan refresha sidan här då. Lower bracket runda 3. Vi väntar fortfarande på en match. En annan som spelar hockey IRL. Jag är sugen på att göra det igen. Alltså det var länge sedan nu. Det var länge sedan nu. Nej, jag har inget hatlag på det sättet. Jag spelar emot. Är det så kul? Vilket lag? Alltså... Vilken åldersgrupp liksom. Du är mycket bra. Tack så mycket, Sia. Nu ska vi få till den här lobben igen. Vi har försökt det på gången nu. Det var inte den jag tänkte göra. Det blev fel. U14. Nice. Hade vi nog egentligen inte ens behövt göra
behöver inte ha så mycket fart kanske. Alltså. Han är helt borta läget. Han är ju så trött. När det är matcher. Det är matcher igång. Alltså turneringen är igång för fullt. Med matcher. Det är bara att jag sitter och väntar på min motståndare. För jag sitter och väntar på. Vi åkte på torsk här och grejer. Så vi väntar ju på att folk ska vinna. Vilgot har ju gått som tåget. Ser ni? Dängde Forrebära där också. Och sitter och väntar här nu. Jag är inte ute i turneringen än. Jag är inte ute. Jag lever på sista halmstrået här nu. Sitter och väntar. Så det dyker säkert in en match inom kort. Tyck som Timrå. Vad ska man säga om Timrå? Det känns som ett liksom sådär hårt slitande lag. Mycket klubbhjärta på spelarna. Varför tappar jag namnet på han som tog målrekord tidigare den här säsongen? Brukar jag tappa namnet på honom? Hjälp mig nu, Charlie. Hittar ni? Nej, det var inte. Dahlén, ja. Dahlén, såklart. Nu ska vi få till Sauron. Nu är det dags. Kom igen, och ni, du ska ju ändå klara det här nu. Jonathan Dahlén, han gillar mig ju. Mailoffet Evertons damlag kör över Nottinghams damlag ut med 5-1 står det. Poppa upp min telefon. Det gillar man. Come on då. Ge mig en match. Ge mig en match. Kör total control. Det är väl det. Oj, hade vi. Stod Lindbom där nere och väntade bara. Hej, vänta. Är det dubbelljud på sig? Varför har ingen sagt det? Så då. Hör ni det fortfarande eller? Då hör ni inte dock. Hur ska jag lösa det? Nu hör ni ingen musik. Det är antingen musik eller in-game ljud. Hur ska jag få till båda då så att jag också. Det är om man gör så här, vänta, vi ser. Gato. Monitor off. Nu borde ni höra dubbel, eller hur? Fast inte dubbel. Är det bättre nu då? Nu borde ni höra både musik och gameljud. Det är bara att jag inte hör gameljudet nu. Det var så länge sedan jag streamade så att det är lite så här, lite ovant för mig. Det låter bra ändå. Ja, du är snäll du. Du är snäll du. Aldrig hört dubbelt. Alltså. Men jag kan förstå vad du menar. Om det beror på om man sitter med hörlurar på kanske så kanske det blir lite så. För jag vet att det skulle kunna vara någon typ mikrodelay med att jag har både. För jag lyssnar på mitt eget ljud liksom. Hittar den in? Det gör den inte. Jag åker bara fram och gör den. Ja, men det är bra. Vi kör på. Vi får köra som det var helt enkelt. Om inte det störde folk alls för mycket. Nej, nu får det ju bara med komma en match. Nu har de varit lite sega i upper bracket. Hallå. Nu är man ju spelsugen ju. Eller hur? Vi sitter och väntar på match 109 eller vad det var. Vad är det? 110 var det. Nej. De här två sitter vi och väntar på. Så lång tid kan det inte ta. Är någon av de andra som är klara? Degen är klar här. De har vunnit. 7-0 över Larsson. Det är Boel här också. Men det är den här matchen. Det är några matcher. Okej, här har de också vunnit. Men det skulle kunna vara.
får se. Det är två stycken som har spelat i alla fall. Hur det blev 8-6 förstår jag inte riktigt i den här. Med tanke på att vi spelade 7. De måste ha satt på tvåmålsregeln eller något. Skulle jag gissa. Eller att det var sån moneypack sista. Men det borde ändå inte 6-4 här. 6-4. Oklart. Riktigt oklart. Jag sitter egentligen och väntar bara på att matchen ska komma igång i alla fall. Det borde inte dröja allt för mycket. Borde inte dröja allt för mycket. Vad gör Legacy? Hallå, flytt på dig nu. Hallå. Han har buggat upp totalt alltså. Hallå Lucano, hallå Lucano. Kör du med Total? Ja, det gör jag. Jag försöker lära mig den. Och det är lite små pill. Alltså så här. Vänta, vad är det där? Men blir det om man bara åker rakt fram och klickar på den här lobbaren då bara? Eller vad händer då? Tror jag att tiden går ut. Tiden kommer ju gå ut, exakt. Alltså göra en foppa-fint, den är ju svår att få till alltså. Den känns ju svår att få till. Men det är om man kommer så här och så gör man så här. Nej men. Nej men. Hallå. Är det inte så? Kolla här. Jo. Och sen då. Göra den då, helt enkelt. Så om vi testar att få ihop dem. Och Lasse åkte ut för att jag skulle käka. Det är ju otaktiskt ju. Får du skylla dig själv. Nu då. Nej men, amen. Game on, please look at the bracket. Men varför gör han den där hela tiden? Nu gör han det. Så. För om man åker, säg att jag åker så. Det är fortfarande rakt ner, oavsett vinkel på gubben alltså. Testa igen då. Så här då. Oj vad fel det blev. Hoppsa. Hur många är kvar i turneringen? Det är nog en hel del. Men. Så här då. Jag förstår att ni tycker det är lite segt just nu. Jag kan vara ärlig och hålla med. Men vi tränar in lite varianter här va. Och så. Kom här och så. Trycker vi in den bara. Hetsig. Nu börjar det ändå. Det känns som det borde kunna komma in lite resultat i de där matcherna nu. Dags med lite resultat nu. Jo, det kommer ju in mer och mer resultat från den här rundan. Så då borde det kunna komma in resultat från den rundan som jag väntar motståndare från också. Ja, om jag förlorar nästa match så kommer jag åka ut. Så är det. I min egen turnering. Då får vi ta det som läxa. Åka och träna helt enkelt. Åka hem och träna. Det är där. Den vinkeln är ju svår att göra mål från. Där. Hur gör man klubba skridskor på totokontroll? Alltså vilken klubba, alltså. Så menar du? Den! Eller? Exakt professorn, det hade vi haft. Är det den du menar? Klubba skridskor på det sättet. I så fall är det bara L1 och så dra åt höger. Åt det håller du vill göra den. Hålla in L1 först med totem. Det är egentligen, alltså, alla finter du vill göra från kontrollerna från förra året kan du göra om du håller in L1. Det känns så i alla fall. Åh. Man tar, men det är inte klubba skridskon, man tar pucken på skridskon. Det är ju... Eller ja, det beror ju på hur man menar. Men klubba skridskon tänker jag att man drar den mellan motståndarens klubba skridskon.
Men det där är bara att hålla in L1 och dra högerspöken rakt ner, rakt bakåt. Kan man säga, från motståndaren, eller från din åkriktning. Jävla avslut. Det är lite tråkigt att det tar sån tid att hitta motståndare. Ja, exakt. Det kommer gå fortare och fortare, det är fler som åker ut också. Det är många som var med. Och jag tror det är många som anmält sig kanske som inte kunde delta sen. Det brukar vara så i turneringar. Så inledningsvis brukar de kunna vara lite sega. För att sen få lite fart då. Vilket är det roligaste att spela? NHL eller fotboll, antar jag att du menar FC 24. Just nu tycker jag typ NHL är roligare än FC. Det måste jag säga. Så är det en snurrfint och så lägger vi på backen. Nej, det gjorde inte. Där då. Ah, fick hitta den. Hallå, hur går det? Tjena, Elking. Jo då, vi spelar på. Vi sitter och väntar på motståndare här i lower bracket. Försöker kämpa. Vi mötte en tung spelare i första rundan som har gått clean sen i turneringen. Så jag är inte alldeles för bitter över den biten. Alltså grejen är de flesta matcher börjar bli klara här, om ni ser, men vi sitter fortfarande och väntar. Kolla, de här är klara där. Den här är inte klar där för att... Ja, oklart. För inte den... decided. Här är det klart. Och här är det klart. Här var vår torsk. Så här är ju några som kan redan nu börja spela liksom i den rundan. Och vi är ju här nere då. Där sitter vi. I runda tre nu då. Är det Cervés som väntar på den här matchen? Jag tycker matcherna har lite lång tid på sig att få grönas faktiskt. Det måste jag säga. Matcherna har lite för lång tid på sig att få grönas. De skulle behöva dra upp tempot där. Jag vet inte om det går att... Får det löst på något sätt. Jag ser. Jag ska gå med igen. När ska du köra? Jag har liksom ingen exakt tid när jag ska köra, utan jag sitter och väntar på att få en motståndare, så jag vet liksom inte exakt när det kommer vara. Det är det som är lite lurigt när man bara sitter och väntar så här. Där ser ni mina live-subs helt plötsligt. Det ska ni ju egentligen inte se. Eller kan ni ju se, men jag försökte få upp dem på skärmen, men de vill inte vara med och leka. Stänger ner där. Då ska vi se om det kan hända grejer då. Nu känns det som de börjar skriva lite saker i Discorden också då.
Ja, ni i chatten. Ja, ni i chatten. Vad ska vi göra under tiden nu? Vi ska få 300 likes på liven. Vad är vi på nu då, Dogge? Oh, jösses! Vad händer? Lite spontant bara sköt sönder plexit. Nyord. Var det nödvändigt verkligen? I Cobbs arena. Var det liksom när det blev så? Vi får se om det går att se. Blir det som en... Det är inte så att det blir cracks. Det bara händer. 108 likes. Ja, då har du en bit att jobba på. Vad har du mött i första matchen? Vilgoat. Där är han. Han är till och med i chatten nu och härjar. Men... Han hade rätt tur faktiskt. Jag kände att det var vi som tryckte på. Och sen... så... hade han lite flyt där på slutet faktiskt. Vi blev lite ofokuserade också. Vet du vem du får möta snart? Jag hoppas verkligen det. Vi får se vad de skriver i turneringsdiskorden. Flippar du på att dra på volley? Går det ändå skjuta på volley eller? Hur gör man om man ska, om man skulle vilja... Om man vill lobba den över här då? Vad gör man då? Det var nära. Det var faktiskt nära ju. Jag tänker om man liksom... Flopp. Vill liksom floppa den över mål. Är det liksom... Ska man göra så då? På något sätt. Ungefär. Nej, nej. När kommer nästa footvideo? Jag har inte varit loggat in på foot på jättelänge. Skönt aldrig. Golazo! Det hade varit kul att utmana lite tittare också. Det skulle man kunna göra en annan stream, tänker jag. Just nu så... Det har varit tryck R3. Dra bara bak R3. Och sen L1. Men alltså R3 är ju... Det är offensiv tackling nu. Eller skottfint. Det har varit tryck R3. Med de här nya totalkontrollen. Pucken är alltså uppe på nät. Nej, där har vi den. Ja, du kör dem. Det stämmer. De försöker jag lära. Det kanske är noob-kontroller egentligen. Det kanske inte det. Det kommer nästa McFrull-video. Vi får se. Vi får se. Om det är just nu så... Har jag ingen. Då är det fyrkant och L1. Ja, exakt. Eller vadå? Vad händer där? Men inte den då? Det är inte den du menar? Alltså fyrkant och R1. Trekant och R1. Men jag vill ju... Jag ska göra lobben här. Där är jag! Hey! Trekant är det. Där fick vi faktiskt till den ju. Åh, vad coolt. Okej. Vad läcker. Och så kommer någon annan och bara... Smackar in en mål. Det löser dem. Det fixar dem. Kommer vi runt här, kommer vi runt mål och så... Ah.
Det är inte det enklaste kanske med en gubbe som Nygård i spelet, tänker jag framförallt. Nej, nu får de banna mig. Jerka, sjukt rolig stream. När vi bara sitter i träningsläget och tjötar. Det glädjer mig att du tycker det är lite småkul. Jag kan tycka det är lite småsekt just nu. Men vi får väl skylla oss själva att jag hamnar i lower bracket också. Men alltså, det är det som är märkligt, chatten. En del matcher, kolla här nu ska ni se. Så den här matchen, den kan ju omöjligt ha tagit, den kan ju omöjligt ha hållit på en halvtimme. Eller är folk så bra så att de tar ut varann i... Det skulle kunna vara så, det är många bra spelare med i det här. Jag tänkte att alla matcher skulle gå svinsnabbt och för mig när jag spelar threes så går matcherna... så går matcherna svinsnabbt. Kul att höra att du gillar Frawler alltså. Men vi väntar på. Och ligger oss ofta och snackar mer. Det är kul ändå att se att det hänger alltså i. Jag antar att det stämmer där. Jag ska gå in och kolla här. Det är ändå troligt att det hänger i 400 perser. Jag hälsar er välkomna. Jag tror att folk har lämnat men inte lämnat spelet. Så kan det ju vara. Finns det en annan rolig fint vi kan lära oss eller? En annan rolig fint vi kan lära oss. Oj. Du Anton, det som sker är att vi sitter och väntar på motståndare i den här ESL-turneringen. Som vi gör då tillsammans med ESL. Det står precis ovanför här. Det är en... Hur gör man snurrfint? L2 två gånger. Åh, då hittar han förbi. Gör en Dutch hook. Vi har försökt göra Dutch hook några gånger nu. Med den riktiga lobben när vi kommer från vänster också här till och med. Vi gör så här. Och så. Vi har fått till den ett par gånger. Den ena var ju riktigt snygg. Hallå Filip. Men jag för mig i alla fall. Men jag kan ha fel att Dutch hook kommer härifrån. Och liksom, men han, då får man ju inte ut. Utan det måste ju bli typ härifrån. Varför gör han den så låg där? Så buggar han alltid upp när han. Och så igen då. Nej. Gör en Michigan. Är det så då fint eller? Visst är det Michigan. Man, alltså Nygård. Får till det för första gången också när du när du säger det. Ja. Mm. Jag tycker inte Nygård annars har... Oh, stenarskott. Kommer han verkligen från vänster, Datsuk? Han kanske gör det. Vänta. Against Columbus and... Se om ni ser det här då. Han kommer ju visst. Han är ju visst rakt på. Lite skottfint alltså. Han är så borta alltså. Det är en galen straff. Det var ju när man var liten så var ju det här liksom. Det var ju drömstraffen att kunna få göra en Dutch hook. Har jag fått match nu? Nah.
Varför håller du på att lura sig? Jag har inte alls fått match. Här blir man ju peppad, Robban, och så bara... Jo, det har jag visst det. Se där, ja. Det var inget. Jag mötte FBK Kids 135. Men jag har ingen game lobby än däremot. Jo, där. Go to game. Då så. Då ska vi lägga till här då. Snyggt! Tack för den. Äntligen har vi lite game. Nu. Jag lägger till digan. Ska vi se om det blir två raka torsk för McFrull. Det är ju fullt möjligt att det blir så. Vi får se. Då. Snyggt. Se om det är vi eller Tigan som är snabbast på att skicka invite. Jag är ju i fel menyer, så det är säkert tvärtom. Så nu kanske det kan bli Färjestad mot Färjestad. Vi får se. Vi får se med tröjorna och sånt där då, hur det blir. Det blir väl vitt mot grönt då. Jag har inte fått någon inbjudan i alla fall. Men jag har inte på alla notifications, men jag tar och bjuder in. Jag lägger till. Tigan, bjud in. Schmack. SHL, Färjestad. Vi lirar hemma då. Trycker lag redo. Nej. Vi har lagt till. Där kommer den. Så ja. Äntligen chatten, nu är det game. Nu ska ni få se på total kross här. Nu kommer ett nytt val av lag också. Oda, Färjestad är vitt, så det blir vitt mot grönt. Det är grymt ju. Det blir svinbra, så ska vi spela till 7. Nu är det ju dags att varva upp det här nu. Har vi det här nu, chatten? Har vi det här nu, eller? Målgräns, 2 minuter, målgräns, 7. Mannepack, ja, fortsätt. Kom igen nu. Just det, vi ska göra våra byten. Vi vann ju inte senast, men jag tyckte ändå det kändes rätt bra på något sätt. Ska vi spela Karl Dahlström? Nej, vi kör väl ändå Nygren. Men vi spelade ju med Ögren. Ska vi köra Tomášek kanske? Här maxar ju motståndarna, säger jag ju, med Liam Nygren och, men då spelar vi gör lite annorlunda då. Vi gör Tomášek där, ska vi se. Eller hur? Vi gör lite skillnad. Vinner du så möts vi igen. Nej. Amen. Vi spelar inne den här gången. Jag fryser lite. Så är det. Fans, we hope you enjoyed the free show and the musical stylings of Barbara on the Orient. Då så gänget. Ni hör... ska vi se. Ni hör game-ljudet, va? Aj. Vitt mot grönt. Är av dem. De som ska plocka hem segern. Gå in och vinna första teck. Gå in och vinna första teck. Det gjorde vi inte. Men det reder nog upp sig, ska vi se. Ho. Oda, där. Ah, Marsik. Oh, fin pass. Och så över på backen. Det är vårt första mål. Det är vårt första mål. Det är viktigt. Få 3 på den också. Jag tänkte inte ens på att vara manlig. Nu är det cool. Nu är det -1. Bra. Och då har vi tuff motståndare i nästa sen. Men det reder nog upp sig. Tomášek då. Nu testar vi. Skottfint. Han är bra med det läget, ser jag alltså. Michigan.
Vi har tränat lite innan vi får in den. Nej, den är inte där. Vi blockar Nygård. Det gjorde vi inte. Bra avancemang där från motståndaren. Okej, ska vi testa då? Ja, vi spelar över istället. Kan vi kontring? Ja, vi löser den. Vi löser den. Bra, Nygård. Spelar över. Vi tar det lite lugnt här som ni ser. Och där då? Men Tomášek! Bra tackling, Holman. Det kommer bli mål dock. Nej! Nej! Och han räddar den. Nu, där är jag. Där är jag, Nygård. Och så snurrfint. Snurrfint av skottet. Så ja, vi drar ner in-game-ljudet lite grann. Jajamän, vi drar ner in-game-ljudet lite grann, jag lovar. Vilket mål, 4-0 på väg till seger här kanske. Vem vet, Nygård? Nej, bryts där. Nygård åt andra hållet, det är Färjestad mot Färjestad, det gillar man ju. Det är lite kul. Vi börjar om. Spel upp den där. Svår pass. Tung tackling från motståndaren. Tung tackling från McFrull. Och så blocken. Nej, Tomášek. Vi har två rightare också. Jag har lite svårt för rightare just in-game. Nu ska vi se. Och så klubbar skridskon. Det är vanlig puck här. Så inte allt för viktigt mål att göra. Sen är det två i nästa. Jo, fast då kan vi vinna på nästa. I och för sig. Och det... Nej, de blåser. Du hinner inte. Det är över. Vilket mål! Det här är ju bra ju. Det här är bra. Skulle du säga att det dyker lite fler på också när det är game time. Vi behöver inte göra några byten. Vi är redo för nästa här. Nu då. Första tekvinsten. Första... Det är inte där vi är starka helt enkelt. Våra reaktioner är inte där. Men vad gör det när Nygren kliver? Oh! Och Tomášek lägger retur. Med Nygård som kliver på egen hand. Och klubbar skridskon. Och så spelar över. Men Tomášek, helt ärligt. Han har ju missat. Det är inte första. Oj, shit. Det är inte första gången han missar puck. Legacy. Jag skulle aldrig ha släppt ut den. Okej. Okay. Så FBK-gubben här kommer i kapp. Tigan är i kapp. Eller i kapp, men han reducerar i alla fall. Nu då. Men... Går den dit. Nej! Wow! Det här är lurigt alltså. Det där är bra gjort. Vi tar med oss den nu. Nu då Nygård. Det här är bra. Nej, Nygren. Det är bra block. Bra brytning. Se upp för retur. Det var gånger två på den här, va, tror jag. Det gäller att hålla liten box här. Hålla undan dem nu. Men hallå. Nu. Och nu kör vi. Jag är ledsen. Jag tänkte nu ska jag göra den som vi hade tränat på i friåkningen. Det gick absolut inte här. Vi får försöka spela hockey istället. Ta oss med den. Där då. Nu då. Men varför går inte den till Tomášek för? Nej, 2 mot 0. 2 mot 0. Vi är med och bryter lite grann. Till... Oj. 4-3 nu. Det är Manny på nästa också, va? Vad är det då? Gånger två. Okej, så ingen vinner på nästa i alla fall. Men hallå. Kan vi... Snälla, där då! Yes! Där har vi den! Vi gör två mål. Okej, så gör vi mål nästa nu. Då är det seger. Kepsarna flyger in. Jordans är tredje alltså. Nygård. Gör vi mål nu så vinner vi det. Kom igen nu. Oh no. Brocken! Oh, vilken räddning! Få fram den då. Ja, det är bra. Blåser av det. Skjuter av skallen på Nygren. 6-3.
Vi är effektiva i det vi gör. Nu ska vi se. Drar vi igång igen. Nästan 400 personer inne också. Välkomna ska ni vara. Kom igen. Oh. Nej! Jag glömde hålla in L1 för då. Bra. Försvarsspel. McFrull. Nej. Det där är jobbigt. Är det ju inte du som skickar vänfrågan hela tiden? Du får block i chatten om du fortsätter skicka. Jag har inte tid att blocka dig på PSN. Där då! Nej! Ribbträff! Nu då! Nu då! Nygård! Kom igen, kriga! Nej, de släpper ut den också. Vi tar den där. Och så Tomasek. Oh. Nej, nej. Oh! Skjuter på eget mål och grej. Nej, men vi missar puck! Domaren! Det är straff. Kolla nu. Det är straff. Det var inte alls. Det var bara att flexet gick. Okej. Okay. Oh. Nej! Släpper du ut? Ja, det gör du. Du är kaxig. Gillar det. Respekt. Vänder vi om Nygren. Vi går emellan. Oh no. Ja, det är lugnt. Det var inte ens nära. Får jag ut den där? Jajamän. Där då. Let's go! Vi vinner! Så ja! Let's go! Med 400 pers här inne så gör vi ett grovjobb utan dess like och plockar den här segern. Den får vi med oss, eller hur chatten? Den får vi med oss. Vad vinner vi med i slutändan då? Vad blir det med matchen? 7-4. Den rapporterar vi in. Det blir bra det. Jajamän. Klass va? Varför? Suck. När motståndaren rapporterar in annorlunda resultat. Men vi får väl helt enkelt invänta admin då. Vi vann den. Way! Ja, det var kul. Så då, vi vann den alltså chatten. Det är online ja, det är 135 pers med totalt sett i den här. Vi kan gå till själva turneringssidan ska vi se. Som jag fattade som så hamnar vi i ett lite tungt läge om man säger så. Och där ska ni få se. Bracket. Men betyder det att, vadå, i runda 4 nu? Så torskade Vilgot alltså. Vilgot torskade mot Byström, för han skrev i chatten att såhär, han väntar på mig om det är så att jag vinner den här matchen. Det gjorde jag ju. Men, jag har en match kvar. Okej, Serves mot Benim. Spelade de innan då, jag hoppas det. Det känns som den där matchen var igång otroligt länge, eller? Det kanske inte var. Jag startade för 10 minuter sedan, okej. Byström är magisk. Alltså, ni är ju ruttiga gubbar alltså. I form av rutin, inte att ni ruttnar, utan ruttiga gubbar.
Ja. Då är det bara att sitta och vänta igen då. Vi försöker göra någonting bra av det här. Du, det är lugnt, Thiago. Kul lirat om det var det jag mötte, alltså. Det är jag som är Benim, men han jag möter lämna så kan inte reporta resultat, för jag vann med 5-2. Vi spelade till 7 ju. Vill du möta min uppvärmningsfreeze? Jag har precis lirat, så jag kan sitta och bara ta lite lugnt faktiskt. Det är ingen fara. Han tog 5. Ja, så kan det vara. Men är du med i Discorden eller, och kan berätta det? Så då är det du och jag i så fall, alltså, Benny. Han tog 5. Men du borde kunna få in en admin via challenge mode också. Annars så... Nu ska vi se. Men jag tror den ska finnas på... Om du går på overview så får du tag i Discord-länken. Den ligger på overview-informationen på själva turneringen. Så det borde inte vara allt för svårt för dig att hitta den. Nu ska vi se. Så. Så. Då är det check. Vi spelar lite musik under tiden. Är Sverige-matchen slut, eller? Nej, det blev 2-1 i slutändan. Det var det. Go to game. Så där, ja. Då så, vi har en ny match på G, chatten. Kolla, vi möter alltså Benim. Det är det längsta gamertaggen jag har sett, alltså mäktig gamertag måste man ändå säga. Jag lägger till dig, Benim. Jag lägger till dig. Den här skojar man inte bort, alltså. Face understreck. Ja du, Yoda tror jag det är. Med en nolla, eller? Eller med ett O? Oklart. Vi testar med nolla. Se om det finns. Och så understreck fina. Vadå? Jo, 44. Nej, det verkar inte vara. Då verkar det vara ett O då, ska vi se. Så då. Där ja. Jag lägger till. Det löser jag. Tack till någon som subbade förresten. Jag hann inte se vem det var. Men tack så mycket för den som prenumererade.
Då så, vänner är vi. Gott, gott, gott. Då är det game time igen nu. Nu går det lite fortare i chatten. Nu är det roligare. Nu blir det mycket roligare när det går snabbare. Lägg till kompisar. Hallå, ses. Nu är det vin. Då ska vi välja då. Så då. Sitter du och väntar i semis, då lär du få vänta ett tag. Men vi krigar på er nere i lower, kan jag säga. Vi kämpar på så fort det går. Vi kämpar på så fort det går. Tack till folk som har prenumererat också. Skitkul att se att det är nya folk som hittar in i kanalen. Jag ser att den tickar stabilt uppåt. Nu dök den upp också där. Från ingenstans. Min lilla tracker under mig där. Snyggt ju. Kan du göra en säsong med Färjestad? Oh, är det Fröl? Oh! Vilken match! Hallå, Färjestad Frölda nu. Då så. Jag är också klar. Jajamän. Det hade varit kul kanske, men jag vet inte. Alltså så här. Spela ett karriärläge med SHL-lag är ju inte superroligt. Men däremot, man skulle ju kunna målgräns 7 då, men det är först. Det är så att du är med. Så. Målgräns 7, tvåmålsvinst. Det ska inte vara tvåmålsvinst. Det är, men skitsam, vi kör, eller? Jag skriver. Nej, men jag tror, ja, okej, ja, du är med Albin, du är med i chatten. Vi kör om då, vi gör om. Gör om, gör rätt, det ska ändå vara rätt. Det kanske är det man helst vill spela i threes, jag vet inte. Det var reglerna vi satt inför, bara att det inte skulle vara. Jag lägger till igen. Det är ett så mäktigt namn alltså. Men jag vet inte, kan man... Det som hade varit kul om man ska spela med Färjestad, det hade i så fall varit att... tack Frasse för din sub. Det hade varit i så fall om man kan lägga in Färjestad i NHL. Josef, tack för subben. Tack för subben. Nu ser jag att ni rullar in en hel del folk här, vilket är kul. Vilket glädjer mig. Där stuttar den upp också. Då är frågan om vi kan ta oss vidare från det här då, chatten. Om vi kan ta oss vidare från det här. Ja, det blir vi som ordnar reglerna. Alltså vi vann ju senast. Jag ser inte varför vi skulle ändra på ett vinnande koncept. Även om vi hade två högerskyttar. Vilket jag inte egentligen gillar allt för mycket. Men jag tror ändå vi håller på samma. Och det var ju att vi lirade med Tomášek, Nygård och Nygren, yes. Och så lägger sig i mål. Det blir bra. Det blir bra. Vi spelade inne senast. Vi fortsätter på samma bana. Ring 3. Åkte du ut? Nej, vi är kvar. Det är game time. Det är game time här. Nu får ni heja på mig, chatt. Nu får ni försöka hypa upp mig här lite. Ska vi se. Frölunda kommer vinna. Det är det också, det sitter liksom SHL-supportrar i Sverige för sjuk. Och det kommer klubbas diskor och grejer direkt här. Det här kan jag inte. Jag känner jag kan vara en kort match. Försöker ändå spela över, rakt över. Lyckas han inte spela ut den läget så. Tummenäs på plan också. Okej. Vad är för pass? Vi kan ju blocka den. Lägger vi ut den? Jajamän. Är vi först på den? Det är vi. Nu går vi. Styrning. Svepande pass. Bra ju. Strömvall får bra fart.
Vi går ner och täcker. Duger. Bra tackling, Rollman. Stark. Hallå, vart är poken? Vart är poken när man behöver den som mest? Snyggt lägger sig. Det där är en farlig pass att lägga ut egentligen, men det löser sig. Det löser sig. Tomášek. En skit. Alltså, vi fortsätter proppa, men när vi proppar så... Nej. Det är så bra läge, alltså. Nej. Det är så liten box. Det blir så trångt. Konstant, alltså. Nu går vi. En tre mot etta. Snurrfinten. Ja, oh, den går åt fel håll också. Men vi kliver här istället. Och så första. Det är vår puck, eller? För det är de som styr ut den. Det borde vara det. Kolla nu när han inte är med på det här. Nej! Åh, nej! Oda, vi håller undan. Oh, Tömmernäs är för stark, alltså. Kippen. Nej, men... Det är fortfarande inget mål i den här matchen. Åh, vilken superjinx. Åh, 1-0. Är det Manipak nästa? Jag har inte riktigt koll. Det är det. Då har vi då tre baljer. Det är nu man vill göra mål. Det är här jag... Nej. Chatten. Vilket fatalt misstag. Ja, ni. Och nu är det liksom vanlig puck igen. Så okej, så det är bra. Vi överlever 2 minuter i alla fall. Nej, kom igen nu. Byten. Nej, nu kör vi. Jävlar att vinna tek. Det gäller att vinna tek. Kom igen. Bra. Oh, nu händer det grejer. Åh, vi missar den. Vi får kasta oss. Nej. Suck. Det här är jobbigt just nu, gänget. Kan det avgöras här? Det är Manipak, ja. Men då gör det visen detta. Men hallå, alltså varför det är så dåliga pass? Vad gör de liksom? Oh, jösses vad det var nära. Nu då, Nygren. Nej. Tycker du det är ett bra avslut? Oh. Nej. Johansson får ut den också. Lasse, vad är det? Han får ut den och de kommer liksom tre karetkörandes bara. Nej, och Stenberg. Det är över, chatten. Det är över. Väl kämpat. Bra lirat, Benny. Du var mycket bättre än vad jag var. Det är bra, Albin. Ja, vi får helt enkelt ta lärdom av detta, va? Vi får kavla upp ärmarna och börja lira mer NHL helt enkelt. Så får vi väl försöka få ESHL att vilja göra fler turneringar tillsammans med oss naturligtvis. Kolla här då, ska ni få se. Det här är väl ingenting man skojar bort, va? You finished top 32. Your participation in this tournament has come to an end. Well played. Best of luck
with your next competition. GG. Ja, ni i chatten. Vi ryker alltså där. Det var... Vi ska se lite hur det har gått då i övrigt i turneringen. Vi ska se lite hur det har gått i övrigt då. Bracket. Vilka är kvar liksom i winner bracket? Upper bracket semi här. Assess och Lexa är kvar här. Det är ju stora namn liksom. Bra lirare. Vi röker då i vår fjärde runda här. Mot Benim. Som ska nu möta Vilgot. Jag kan säga att det blir hårdlirat där helt enkelt. Kommer bli tufft. Nej, men det här var skitkul faktiskt. Och jag har aldrig varit med i en turnering. Så är det min egen turnering. Nej, men det var skitkul i NHL. Jag är lite sugen på att dra igång en Ultimate Team Road to Glory typ eller någonting. Men vi får se. Det beror på hur mycket av er som vill att det ska vara igång och vara en sån också. Om det är så att man ska streama den eller om man ska göra videos på den eller vad som. Vi får återkomma med den biten. Får väl helt enkelt göra. Men som det är nu i alla fall så har det varit en hel del av er här inne och kollat på streamen. Vilket är väldigt, väldigt roligt. Watch Party Registrerande Games. Jag känner så här att vi borde skicka snarare vidare folk in på då de som streamar resterande matcher. Det finns då ett gäng som faktiskt är med och spelar. Som till exempel Asses och Byström är med i turneringen. Och de streamar på Twitch. Så är det så att man vill se fler som streamar matcherna. Så det är bara att studsa in på deras Twitch-kanaler. Jag kommer runda av för idag. Det kommer jag göra. Jag kommer låta den här turneringen nå sin ände utan min medverkan. Och få gratulera på förhand den som plockar hem 1000 spänn. Och en liten fin söndagsbonus. Ja, det var kul. Sen att det var tufft motstånd och vi torskade med 7-0 i två matcher och vann en. Det är väl vad det är. Är det inte lite så? Chatten, det har varit kul att streama idag. Det blev typ 2 timmar. Det har varit konstant över 300 personer inne, vilket är askul. Och som sagt, lite sugen på att spela ut med team framöver också. Vi får se vad det blir av det. Det kommer väl nya videos i veckan, om inte annat. Sportlov i GBG, så det kan vara så att man tar några dagar off också. Trevlig kväll på er. Så är det väl Super Bowl i natt, är det inte det? Det lär man inte hänga uppe till. Ja. Ha en fantastisk, härlig kväll. Tjohej! På återseende. Och än en gång, tack ESL för att ni ville göra den här turneringen med mig. Hej på er!